minuter. Start om 3 minuter. Cirka 100 kvar. De är iväg här i sjätte loppet utifrån Laddas 8 Isas Dreamboy 5 Chiquita. TA finns invändigt. Likaså nummer 1 in Face Smart. Så på utsidan har du 2 Tarpon Springs, 5 Chiquita TA på gång i tredje. Längre ut också 8 Isas Dreamboy. Vi har noterat galopp för 6 Maxi Majsam, galopp för 5 Chiquita TA. 500 meter kilometertiden under kant 1.12. Där fram i täten 1 Inface Smart. Snabbt fram via tredje, 4 Huit som kommer upp utvändigt. Vi har 9 Sassy Sins Böf invändigt. Det är i rygg på ledaren 8 Isas Dreamboy, då vi andra ytter, tredje ytter 2 Tarpon Springs. Följer det bakom gör 3 Precious Roadrunner, 2 Tarpon Springs ner på innern. 3 Precious Roadrunner finns då som trea i andra spår på gång 11 Coin Master. Där framme så har vi travat 1000 meter på 1.17 på gång i tredje 11 Coin Master som är under avancemang. Tittar vi längre ner hittar vi också nummer 13, Leighton Buco, som har framför sig en nu attackerande 12, Fast and Go. 13, Leighton Buco finns längre ner, likaså nummer 15, Framos. Vi har 10 non-stop all over mellan hästar, följt av 6, Maximize M. Ute nu på den sista bort till långsidan, 1, Inface Smart. Leder ute på den bort till långsidan, 4, Huvudet finns på utsidan. I tredje 11, Coin Master. Mellanhästar i andra spår utan lucka, 8 Isas Dreamboy. Ryggledaren har nummer 9, Sassy Sins Böth. I tredje spår en bit ner, 12 Fast and Go, 13 Leighton Buco. Som nu är gott gåendes i spåren nummer 13, Leighton Buco. Där framför finns också nummer 12, Fast and Go. Samtidigt som 4, Huvit har kopplat greppet här vid upploppets början. Har greppet följt av nummer 11, Coin Master. De provar längre ut i banan 12, Fast and Go. Men det är 4, Huit är framme fortfarande med grepp. Närmar sig något gör nummer 11, Coin Master. Närmar sig meter för meter den sista biten in mot mål. Men det är invändigt, Kai Widell!
totalt lopp, lopp 6, Sune Hansen veterinärpraktikslopp. Här går segern till 4, Uikai Videll. 2, 11, Coinmaster, ordningsföljden 4, 11 och 6. 15,6 segrartiden, Klaus Kern tränar, Kai Videll körsven. Sabine Jackson och Alfons Müller ägare till UI. 4 år efter Partialist Classic Toy, och det bor Jondal Danmark som har fött upp. Välkommen upp till restaurangen, säger vi till kusk Kai Videll. Ja, Kai Videll väljer att sitta kvar bakom Klaus Kern, tränare UI. Grattis säger vi till Kai Videll och UI. Vinnarodset på UI 17,55, 17,55. Platserna UI 4,88, Coinmaster 1,83, Maximizem 1,63.